the Jan railway, we can, yes. What? Moldavian, yes. Okay, 50,000. It's a deal. Thank you. Låga bana. Ja, hej. Vad gör du? Städa bussen. Jo, vi har keika. Två lade färdig. Har vi keika? Jag kommer kvart. Det är bra. Hej. Aktivera kulorna då. De tar lämna stan i garagen. Something without a lonely body feels.
a real